och varmt välkomna till den sista Schumann Show-inspelningen och programmet genom tiderna någonsin. Välkommen, Marcus. Tack, Alex. Det var tråkigt. Ja, det är lite vemodigt. Det var synd att vi hamnade i mål på en gång här, men jag kände att det var ändå värt att nämna det, att det ändå är slut nu. Det är över. Ja, det är, så är det. När du ser tillbaka då på dina 130 episoder, du har ju varit med på nästan alla. Ja, nästan. Vad minns du, när hade du som roligast? Eller vad var starkast med det? Vilket minne bär du med dig? Kommer du ligga på dödsbädden med liggsår och berätta för barnbarnen om? Ja, det är två framförallt jag tänker på. Dels är det så här, Arne Weise-programmet där vi inte spelade in något ljud. Mm. Där Arne Weise var mer fantastisk än man någonsin har varit i TV. Karismatisk, jovialisk. Mm. Ja, så grejer som kanske man aldrig kommer trycka i en tidning igen. Nej, det var mycket om bordeller och horhus och han och andra kändisar och sånt där. Pojkpenisar. Ja. Och så fick vi inte det på ljud. Nej. Det är ju ett kärt minne. Ja, och då ringde vi honom, kan du komma tillbaka och göra om det här? Det här orkar inte. Och sen så kommer jag ju aldrig glömma heller när du, din elake fan, låter mig recensera Gunilla Perssons dotters singel. Ja. När dottern sitter i kontrollrummet utan att berätta för mig innan. Ja, vilka minnen hörni vi har haft. Sen finns det ju massa fantastiska gäster, men det är det som kommer på. De två sakerna. Vi har haft en liten undersökning på Twitter där vi har bett er lyssnare och tittare, menar jag, att rangordna era bästa minnen. Och vi har då utifrån detta gjort en liten lista, en topp tre-lista. Detta är alltså enligt er då de tre största ögonblicken i Schumann Shows historia. Der andere Steuerfahrt befehl! Verschickt sie! Das hier ist Wagen! Sie mein Befehl zu ihr Fleißen! Är du troende här? Inte det minsta. Det här är visserligen en skådespelare som spelar en roll. Historiens värsta massmördare. Han stod ansvarig för ett industriellt mord av människor som han inte tyckte om. Av judar, senare, romer ska de heta, förlåt mig, homosexuella. Mm. Bara för att de inte passade in i hans världsbild. Jag tycker inte att man ska använda honom för att skämta och jag vill inte bli indragen i sådana skämt. Vi tycker själva att det är ganska roligt, även om vi såklart har respekt för det som hände. Ja, men tänk på de miljoner och åter miljoner människor som gasades ihjäl. Felix Herngren, välkommen hit till TV-applåderare, Felix. Felix, hur mår du? Förlåt, jag stör mig så jävla mycket. Vad gör hon här liksom? Den här jävla produktionsfan som står här och glor på mig som är en jävla apa i en bur. Jag har inte en jävla chans att sitta här över naturen. Ta bort den här för fan. Fattar du inte själv? Du går ut ur studion, säger jag! Finns Ted här nu? Ja. Då skulle jag vilja börja med att ställa en fråga. Kunde Ted ana att hans musik skulle leva vidare så här som det har gjort nu i morgon? Nej. Han hade inte den aningen att säga. Undrar om Ted har någon aning om han har koll på det svenska musiklivet just nu. Vad tycker han till exempel om en artist som heter Lars Winnerbäck? Har han hört honom? Han har nog inte reda på vad som händer i svensk musikliv nu. Nej. Han har inte de intressen. Ja, det är verkligen, det är ont i mig när jag ser Ted Gärdestad-intervjun. Han har fått så mycket skit för det där ju. Jag hade förträngt den där just mediet och sen Claes Elfsberg var jag inte med. Men du höll på att ramla ihop nu när du säger Claes Elfsberg. Jag får så dåligt, hans dömande blick där, den idioten, får jag bara säga det, vilken idiot han är som inte förstår att man kan skoja om Hitler. Det gjorde Chaplin för 100 år sedan och det funkar fortfarande. Menar, det är så bizarrt av honom att ens komma med de här invändningarna. Det är den största besvikelsen som jag har haft, som jag har varit med om, hans insats. När han bara 5 minuter före inspelningen sa, du förstår ju att vi bara pratar om public service. Och jag sa, du förstår att det här är ett underhållningsprogram där vi pratar om andra saker. Ja, bara public service.
Alltså det här berättade han 5 minuter före, och det var alltså premiär på Kanal 5 då. Ja. För det kommer jag aldrig förlåta dig, Claes, men vi älskar ju det ändå. Nu är det dags att vända blicken då mot vår sista gäst. Det är stort jag att ha honom här. Han är ändå en världsartist numera. Eller? Det kan man väl verkligen säga. Har du skrivit skit om honom? Du är ändå musikkritiker. Jag kan ha skrivit skit om honom i början av hans karriär. Ja, men det kan jag göra, för att då var han lite som man är när man börjar som musikskribent. Så har man ju liksom, jag kommer från alternativ och indie-scenen. Mm. Och då blev ju kanske den här artisten en symbol för ett etablissemang som man ville, tyckte var smetigt. Krossa. Ja, ungefär. Ja. Men sen så, det fick man äta upp. Svårt nu att skriva skit om honom. Det går ju. Då framstår man själv som lite fånigt. Ja, jag tror det. Jag har skrivit en text om honom och vi tar in honom till musik då. Varsågod. Du är artist. En av Sveriges största genom tiderna. Du har legat på Svensktoppen i 110 veckor med en och samma låt. Du har spelat huvudroll på West End. Du har spelat huvudroll på Broadway. Du har sålt ut ishallar och arenor tvärs över Sverige. Du har gjort allt du drömde om som barn. Och man undrar ju, vad drömmer han om nu? Han som fått alla drömmar uppfyllda. Välkommen att svara på frågan och välkommen till Schumann Show. Varmt välkommen, Peter Jöback! Välkommen, kul att ha dig här. Ja, men vi kan väl börja där. Hur ska man kunna gå vidare? Jag fattar inte det. Det är ju bisarrt. Jag tänker mig i din värld. Mm. Att få stå då på den scenen och göra den största scenen och göra den största musikalen. Jag blev så fascinerad att du tyckte det var så stort för dig. Jag tycker det är härligt. Ja, men det är enormt. Men jag har ju själv sett den i New York flera gånger. Och, jag har ju sett Phantom of the Opera. Säkert 15 gånger på olika städer. Vi gillar ju musikaler. Ja, men alltså, där möts vi ju. För du är ju som jag, att du vill ju ändå... Du tycker som jag att det finns ett löjets skimmer som genren inte riktigt förtjänar, eller hur? Ja, men det finns det. Men jag tycker också att det finns bra och dåliga musikaler. Som det finns bra och dålig pop eller vad det nu är man pratar om. Men för mig, att jag blev förkär i musikteater hade ju mycket med att göra med att det var något jag hörde på när jag var liten och när jag behövde tröst. Ja. Alltså det var något som räddade mig, liksom, som vilken musik. Hade jag hört Joni Mitchell så hade det blivit hon. Liksom. Ja. Men för mig blev det de här MGM-filmerna. Och sen tycker jag att musikteater, när det är bra, de artisterna som hanterar den genren, de är några av de absolut skickligaste yrkesmännen, tycker jag, i teater. Ja, jag förstår. Men tillbaka till frågan. Jag tänker bara att efter att jag då har gjort en föreställning och jag efter premiären känner så här, okej, vad ska jag göra nu då? Mm. Det blir en baksmälla där. Mm. Det måste ju vara extraordinär efter att du nu har gjort, när jag gjort Fantomen där. Jag tror den baksmällan inte riktigt har kommit, för att jag, i och med att den här grejen med Broadway kom, liksom, jag hade inte planerat det. Jag hade planerat att jag skulle göra min turné, alla musicals, jag skulle göra Sweeney Todd på Stadsteatern, och innan det skulle jag vara ledig. Mm. Så att, när jag gjorde den här grejen i somras så var det direkt in i nytt jobb. Så jag tror nu efter jul här så kommer min baksmälla komma, att jag fattar vad jag fått vara med om. Ja. Men för att svara på din fråga, vad man drömmer om nu, så jag menar, det här var en pojkdröm, det var en sak som jag kände så här, är det överhuvudtaget möjligt för en svensk artist igen att komma till Broadway, att slå sig in och få spela då den största manliga musikalrollen genom tiderna, liksom. Och dessutom på 25-årsjubileet, liksom, och få med på Tony Awards och allt det där, det kunde jag ju inte drömma om, liksom. Så att, men drömmen som vuxen kille, liksom, nu är ju att man vill göra bättre och bättre saker. Man vill jobba med bättre och bättre människor och utvecklas. Och då spelar det ingen roll om det är här eller om det är vad det nu än är. Nej. Utan, men det finns ingen scen som slår den scenen, eller? Eller finns det det? Är det att, nej, att man vill... inom den genren så känns det, tycker jag, som att det är fantastiskt att få stått på Broadway. Ja. Men det är klart att det skulle vara ännu häftigare att få vara med och skapa en helt ny musikal. Ja, okay, som Kristina från Duvemåla var, liksom, en musikal som ändå... Även om det bara spelades här så vad ska man säga, det reste ju den. Musiken reste ju utomlands. Jag måste bara kolla här nu. Kommer du ihåg en gammal text, någon sågning som Max har skrivit? Minns du gamla oförrätter eller så? Är det, nej, alltså, om du hade frågat mig för 5 år sedan, 6 år sedan så kunde jag nog ganska... Alltså innan jag har gjort min egen resa och sådär när jag... Så skulle jag nog kunna nämna ganska... Jag minns ju första sågning jag fick, men det var inte av dig utan det var en tjej på Nyhetsguiden som skrev. Att skicka Peter Jöback en present på den 28 december, Menlösa barns dag. Sådär.
Fast jag tror inte hon visste vad menlös var, för jag tror hon trodde menlös var meningslös. Ja. Men menlös att man tar någon pappa, och jag hade precis förlorat min pappa det året, så den satt ganska hårt. Den där. Men vilken jävla idiot! Ja, men hon har också... jag tror att hon förstod inte vad den dagen nej, handlade. Nej, men det var ju intressant. Ja, hon förstod inte hur elak hon var där. Alltså, hon var ju fruktan, hon var ju vidrig. Fast, det är lätt hänt som kritiker att vara. Det vet ju du själv när du hade din period när du bloggade och sånt. Liksom. Mm. Att vissa formuleringar... Ja, man har väldigt oflyt med sina raketer ibland. Nej, men jag tycker det är intressant också just med det, man tänker på så här Facebook. Jag har nämligen bestämt mig så här att jag bryr mig inte så jättemycket, men när någon skriver någonting som jag blir upprörd över så ringer jag upp den personen. Jag ganska alltså, jag hör av mig så bara, vet du vad du på jag vill bara säga att du gick över gränsen eller vad har hänt eller? Ja, men jag vill vara tydlig så här, för att vissa grejer tycker jag när det går för långt så är det så här, det var inget kul. Ja. Och jag minns att det var någon som skrev en privatperson på Facebook på min sida som typ hade kul och skrev. Och då blev den här reaktionen när man skriver tillbaka så här. Jaha, men jag menar inte alls så. För att det är att det är så lätt att bara skriva. Och då tycker jag att... Ja, det vet jag inte. Men, jag tycker ändå att det, man har ju lite ansvar, liksom, tycker jag. Och framförallt så känner jag att... jag var ju skitdålig på att säga ifrån när jag var yngre och så där. Men, så du tar igen det nu kan man säga? Det rör mig inte. Men i din artistiska gärning var du ju lite mer vilsen i början när du började gå ut i popkarriären och sa ja till absolut. Allt möjligt. Sen så var det som att du hamnade i ett brytpunkt när du började jobba med sådana här, inte bara bra låtskrivare utan låtskrivare som du själv trodde på. Ja. Nej, men, och då fick ju din musik en annan substans och precis. Därefter så fick recensionerna bättre. Men så här är, tror jag, när man är, det vet jag inte hur det är med unga artister idag, men jag var ju så himla ung, jag var 14-15, du vet när folk började dra i mig och sådär. Mm. Och då fanns det ju inga unga killar, alltså var man ung söt kille så var det ju liksom kräkpås, för det var ju ändå så det skulle vara rockkillar, det skulle vara, men det var ju mest så. Och band ska man ju vara sådär. Och sen vad skulle jag komma med det? Jag pratade om min... att du kom till en brytpunkt. Att jag förstår att recensionen av din musik var lite sämre i början än vad den är idag. Nej, men, och då var det så när man fick chansen då, så här, vill vara med i Melodifestivalen, så här, sjunga en låt som heter Sensation och texten är så här, som Ingrid Bergman och Bogart, fast det är ingen ser på i refrängen. Då var jag med så här, fan jag får vara med. Alltså, man var så jävla glad att man fick vara med. För att, och så hade det med min uppväxt att göra med dominant farsa. Så att man fick liksom, allt ha i sin... det är ju en sån där... Man gör sin resa liksom. Mm. Och sen tror jag att det blev för mig att varje gång någon sa så här, vill jag göra det här, vad kul, så gjorde jag det, för jag blev så glad att någon ville ha mig. Ja, du blev sedd i det där. Den här resan som du har gjort, när du har liksom gjort upp med din barndom, kan man säga att det är rätt... Verkligen. Är du färdig med den? Ja, jag tycker att jag är färdig med den. Okej. Okay. Men det tog ett tag, för det var också mycket så här, jag gick i terapi jättelänge, men sen till slut så la jag in mig på rehab, för att jag hade så himla mycket issues. Och jag kände att om inte jag väntar nu så kommer det komma, så kommer jag gå, det kommer gå illa för mig. Och jag kände att jag måste ta reda på vad är det som gör att jag inte blir lycklig. För jag kände att jag ville bara mer. Och folk kunde säga att vad bra, det går så bra för dig. Och jag bara, men vadå, jag har inte fått en Oscar än. Du kan skratta, men så var det för mig. Det var så. Och så kände jag, och sen blev det liksom, hade jag en destruktiv period som var väldigt bra för mig, för att jag behövde våga falla. Jag behövde liksom skjuta till. Ja, jag startade och liksom, det var väldigt mycket. Men jag behövde göra den resan för att skjuta till mig, för jag hade varit så jävla duktig hela tiden. Ja. Mm. För att täcka upp för min farsa och du vet så här. När jag liksom la in mig på det här, det var 6 veckor i London, och första veckan skulle man skriva sin egen familjes historia och sitt liv. Och det tog så jävla... jag fick inte ur mig. Liksom. Och till slut när jag fick ur mig då, de analyserade det här, och när de sa så här, vad glada vi att du lever. Mm. Då blev det så här, då kom allting. Ja. Jag känner fortfarande när jag pratar om det, då bara, du vet, allt bara rasade. Ja, jävla, var de rädda att du skulle ta livet av det då? Eller, nej, eller det att så har det aldrig varit. Men inte så, men ändå, man vet inte vad... Men det var så jäkla... Det var så bra, och det var så fantastiskt att möta de här människorna som hade en helt mycket värre grej än vad jag hade. Men jag var så pass smart så jag såg att ge mig 10 år eller ge mig 20 år. Jag vet inte, alltså, för det handlar ju, oftast så är det ju ett beteende, ett mönster man lär sig som barn. Och sen så utvecklar man det åt olika håll. Och jag kände så här, jag vill vara lycklig. Och jag ville så gärna ha barn också. Så jag kände så här, ska jag skaffa barn, då vill jag vara
då vill jag vara grundad. Ja, liksom, och jag vill inte föra vidare. Du vill inte lämpa över din skit. Nej, jag vill inte till barnet. Så det var det jag kände. Och när jag gjorde det så ändrades hela mitt liv. Men är du färdig då? Alltså, är du lycklig? Men jag är lycklig. Är du det? Ja, jag är jättelycklig. Men ja. det är en ständig... Man måste jobba med. Jag kom ju på det också att för att bli lycklig så har man ett ansvar själv. Det är inte så att jag kan sitta hemma och vänta så här, när kommer mina föräldrar och ska göra mig lycklig då? Mm. Även om man är ju vuxen nu. Och ja. Vad man än gör som vuxen person, det är ditt ansvar att ta tag i det. Stå upp för de grejerna. Och... Man kan inte ha förväntningar att man ska vara lycklig hela tiden. Eller? Nej, det är klart att jag inte är lycklig. Man går inte och jular hela... Men jag menar, när jag pratar om lycklig, det är att man har balans. Mm. Jag har balans i mitt liv. Jag har kollat på gamla klipp nu i förra intervjun. Mm. Det finns något skört över det också, tycker jag. Inte bara... Skört över mig? Ja, inte bara exhibitionistiskt, tycker jag. Jag tycker... Vi kan väl kolla på ett klipp här. Mm. Jag ser ingen exhibitionist i det här, men det kanske är jag som inte ser noga. Du kan väl också säga, när du ser den unga mannen, nästan pojken, vad för råd skulle du vilja ge till honom idag om du kunde få honom i ett rum i en minut? Varsågod. Jag spelar då en tonårsängel som finns i en av tjejerna i Pink Ladies fantasi. Som hon önskar sig en ängel som kan hjälpa henne ur alla hennes problem. Och han kommer upp på scenen i ett moln av rök och är väldigt smörig och lite sådär ironisk mot henne. Och de är som massa änglar och grejer, så det är ett ganska kul nummer. Väldigt smörig igen. Precis som jag. Ja. Jag ser inget poserande här. Nej, eller faktiskt inte. Eller hur? Nej. Vem var han då? Det är fan svårt att säga. Ja, det förstår det. Nej, men jag måste säga, jag måste säga att av de liksom 20 år jag har varit i branschen, eller om det är väl mer nästan nu. Nej, 30 år i branschen är det. Så är det ju liksom... Ja, 30, så är det ändå liksom att... Alltså jag har nog alltid varit den person jag är i stund. Alltså när jag just ser gamla... Jag var den. Det där är ju jag. Jag har inte lagt på någonting. Nej, men det. Liksom. Jag har alltid varit sådär. Men jag tror att den här drivkraften som jag har haft... hur kommer det sig att jag då, Peter Jöback från Täby centrum, liksom kom till Broadway, alltså, du vet, så här, eller kom till London första gången jag var 24 år när jag fick huvudrollen i Miss Saigon. Det är ju för att jag hade det där bekräftat. Där kommer den här bekräftat. Ja. Som alla som har haft en så här, frånvarande pappa eller mamma, att man liksom, om jag får det här så syns, alltså, då blir jag sedd. Och då spelar det ingen roll vad man gör. Liksom. Mm. Men där tror jag nog bara att jag, det var mitt första också jobb som vuxen. Sen liksom i Grease där jag spelade tonårsängen där. Mm. Så det var ju en, och det var också där jag blev lite så här liksom upp, eller jag fick lite så här erkännande i alla fall i teatervärlden. Ja, jag förstår. Jag var den första killen som kunde sjunga i den där musikalvärlden. Det var ju mest dansare som kunde sjunga lite. Helt plötsligt kom det en sångare och jag gjorde den där. Vi spelade säkert 1,5 år och och det roliga var att då hade jag gjort den rollen. Jag kom in med den här Lars-Åke Wilhelmsson som har gjort en sån här glitter overall. Jag hade så här peruk så inte klok ut. Då gjorde man en omröstning faktiskt på din tidning eller på den här tidningen. Vilka på Pulsbelagen, vilken artist man helst skulle ha en idolträff med. Mm. Och då var det så, etta var tror jag var New Kids on the Block. Mm. Michael Jackson. Tvåa var Peter Jöback. Trea var New Kids on the Block. Fyra Madonna. Det var så sjukt mycket. Alltså jag fick så mycket idolbrev. Så lite så här tror jag att den här som karriären jag har fått efteråt. Det är många av de tjejerna som idag är då 40-45 som faktiskt upptäckte mig redan där. Och sen som kanske har då sett min resa. Jag vet inte. Liksom. Men kan du ibland tacka din pappa för att han inte såg dig när du var barn? Vet du vad? Alltså jag skojar med en elitidrottsman jag träffade i New York en gång. Vi satt och pratade om uppväxt och sådär. Och då så sa vi, liksom så här, då sa han så här, när du tänker efter Peter, tror jag att hade vi inte haft någon uppväxt hade vi inte kommit så här långt. Mm. Och det ligger någonting i det. Men det är klart, om jag fick välja så skulle jag nog väl haft en närvarande pappa. Kan jag tänka på det? Men man får ju... För det tänker jag ofta när man gör såna här karriärer som många i det här rummet har gjort. Jag räknar inte in mig själv där, för jag kommer aldrig hamna på Broadway på en stor scen. Men det kommer jag. Det kommer. Men det, man måste ju offra väldigt mycket längs vägen i form av tid och vanligt normalt liv. Ja. Men jag hade känner inget, du det? Nej, men jag hade ju inget... Alltså, det var därför jag gick in i väggen när jag var 32. Liksom för att, eller 30 var det väl, det hände först. Men då visste jag inte vad väggen var för någonting. Men för att jag hade inga kompisar.
Alltså jag jobbade ju bara. Jag hade en karriär. Okay. Jag hade en karriär och sen hade jag ett liv och det var de 4 timmar jag sov varje natt. Det är inte så mycket som tar emot det när man faller då? Nej, men då är man ju livrädd. Alltså det är därför man är livrädd. Sen, och det blir det här, och tänk om någon kommer på mig. Men det känns ju någonstans som att om man då tittar på ditt senaste år här. Mm. Jag har skrivit ner vad du har gjort för någonting. Mm. Nej, men jag tycker det här är ändå speciellt. Man måste skriva ner det. Mars. Mm. Då spelar du in albumet I Love Musicals. Mm. April så flyttar du då till New York och så har du premiär på Fantomen där. Mm. Och så är du där hela sommaren, utom i juni då du åker tillbaka till Stockholm och sjunger på Madeleines bröllop. Tillbaka till USA. I augusti så lanserar du då kollektionen för Sir, den här klädkollektionen som för övrigt går bra. Grattis till det. Tack. Till alla pengarna. För det var ju inte billigt för dem att få dig där. Nej, men antar jag. Det var ett par millar. Nej, det var det mera. Inte. Ännu mer. Men slut. Ja, okay, ja. September. Så ger du ut då I Love Musicals. Mm. Och dessutom då en rätt omfattande turné då med med de här musikalerna. Mm. Oktober så börjar du då repetera för Stadsteatern, premiär 4 december. Mm. Ja, men det är inte klokt. Jag tror jag hade varit med om en sån. Det därför jag menar att du är fortfarande skadad. Du är inte helt färdig. Det var någon annan som frågade. Jag gjorde intervju med Kristoffer Triumf på Värvet. Han sa också det. Jag har inte problem fortfarande. För jag har också sagt att det som har varit min issue har ju varit jobbet. Mm. Men det är på ett annat sätt. Förstår du vad jag menar? Alltså, och den här gången så blev ju... Jag kommer inte göra om det här året som har haft det här. Mm. Alltså, men jag visste inte att jag skulle bli pappa när jag tackade ja till de här. Liksom, att det skulle funka. Ja, för det hände också mitt i det här. Just det. Och den lilla detaljen glömde jag bort. Ja, det var uppskattat faktiskt inte att det inte var så viktigt så här, i det här sammanhanget. och sen att jag skulle få Broadway. För Broadway var liksom så att när jag gjorde min sista föreställning i London så blev jag bjuden på middag av Cameron McIntosh som är en fantastisk god vän till mig men som också är en av världens största teaterproducenter. Och då frågade han, vad kan du tänka dig att göra nu? Och så där, liksom efteråt, kan du tänka dig att komma tillbaka hit? Och då sa jag just det, att jag skulle gärna vilja ha med någonting nytt. Mm. Om du någonsin gör någonting där skulle passa med mig. Och i alla fall få göra audition för det och vara considered. Liksom. Men jag skulle kunna tänka, och så kan du tänka dig att göra Fantomen? Inte här, men gärna någon annanstans i så fall. Och du vet var. Och så, vad då någonstans? Broadway, sa jag till honom. Vill du det? Så här. Ja, det skulle jag verkligen vilja göra. Och sen skilde sig på kvällen. Klockan 9 på morgonen ringde han mig och sa, kan du åka nästa år? Nej. Jo. Så var det. Så att otroligt. Och då tackade jag. Då sa jag, jag kan göra det liksom. Och sen när jag hade följde förhandlingar och grejer och vi skulle få ihop tider och sådär. Och när jag hade skrivit på det, då blev mamman till vår dotter gravid. Och då var det ett val som jag var tvungen att göra. Och då var det ett gemensamt familjevalet. Att jag skulle göra min pojkdröm. Liksom, att jag skulle göra det här. Att vi skulle på något sätt lösa det runt om. Men känner du som en svikare nu efterhand? Jag tyckte det var jobbigt de 3 månaderna när jag var borta. Ja. Men jag visste ju att hon hade 3 fantastiska föräldrar som tog hand om henne. Och de var ju hälsa på mig och sådär. Det fick jag ju ta. Liksom, men det har jag ju fått jobba igen liksom, när jag kom hem. Så det är ju... Men, jag tänkte vi skulle bara landa vid en av de här punkterna. Mm. Sa du Tony Awards? Nej, det var inte ens med här. Det var ju, du ser. Det missade jag. Kolla. Det är faktiskt det största. Det måste säga, det är junkie. Han missar inte nu. Ja, det är sant. Exakt. Också Tony Awards. Det stod det här, men jag missade faktiskt det. Har du med klipp? Vadå? Jag har fler klipp. Vi ska kolla på ett klipp nu som jag tycker är så intressant. Alltså. Mm. Ett ljudlöst klipp som du ska få kommentera. Wow. När det då stod klart att du skulle framträda med Chris O'Neills och Madeleines bröllop så hade ni ett förmöte. Har du sett det här? Nej, jag har inte. På Operakällaren. Mm. Där det är teleobjektivt från långt, långt håll som filmar så här, luddiga bilder på när Peter träffar. Jag har inte sett det, men jag vet att det var. Men vi måste kolla på det. Och du måste guida oss igen då, vad som händer. Vi tar på filmen. Där står då Madeleine och tar en liten cig, en cigeluring. Precis. Jag tror redan att jag har kommit. Ja, faktiskt. Du är där inne. Så du går ut och möter henne, eller hur? Mm. Ja, det är lite. Nu kommer jag.
Hej, gumman. Hej, vad är det med du? Gick det bra att åka hem från New York? Ja, vad är Krille då? Vad är Krille? Krille, han kommer se... Oh, nu kommer han. Det första gången jag träffade honom. Det blir en kram då. En kram fick han. Ja. Det har ingen integritet här. Nej, verkligen inte. Det är bara hej. Och sen står ni där och... småprata lite, så bara, ska vi inte gå in, det är kallt. Ja, vi går in. Ja. Och, där, och det här är då ett möte, där, som, och så här, här kommer ni ut igen. Det är sjukt att de satt kvar så länge också. Och där kommer jag med massa. Snabbsig. Mm. Och där har han papper, är det noter och såna grejer, texter till låten som sjunger? Eller vad är det? Jag vet inte vad han hade där, kommer inte ihåg. Men hur var det här nu då? Alltså, var, är du kompis med henne eller? Ja, men vi har umgås lite grann i och med Childhood. Så... I New York? Kan... Ja, vi har träffats några gånger där när jag bodde där. Och innan också när jag bodde 2009 och sådär. Kan hon ringa dig en kväll så bara, jag ska ut med några polare på stan och ta en drink. Vill du komma med? Nej, det har vi aldrig gjort. Nej, det har aldrig hänt. Vi har smsat ibland. Men det, mycket har ju med Childhood att göra för att hon är inblandad i men det. Men du har hennes nummer? Ja. Så du kan messa henne nu? Nej, men jag ska inte be om det, men du skulle kunna göra det. Ja, jag skulle inte göra det, men jag skulle nej, jag fattar kunna. Det. Ja. Men skulle de tycka att det var konstigt om du skrev så här, hallå, titta på hör om allt är bra? Kram, Peter. Eller skulle du säga... Nej, men jag bara undrar nej, vilken nivå ni är på. Liksom. Nej, det tror jag inte. Nej, det skulle vara härligt då. Mm. Kan du göra det? Nej. Jag skojar lite. Ja. Men, så att ni har känt vänligt igen. Och sen så fick du då ett samtal. Är det hon då som ringer? Hej Peter, jag vill gärna... Ja, det var faktiskt hon som smsade mig och frågade om jag kunde tänka mig sjunga på bröllopet. Och det var just, då blev du glad va? Ja, verkligen. Jag tyckte det var jätteroligt. Ja. Verkligen. Men var en jag menar bara att jag blev ju alltid nervös när jag träffade kungligheter. Jag såg Daniel Westling på Rish häromdagen. Det är helt stissig och sådär konstigt. Det är ju. Ja. Jag blir alltid nervös när jag alltid träffar kungligheter. Nej, men blir du det när du ser träffa någon som... Om du har någon idol som du träffar som du... Har inte liksom, kungligheter som jag tillhör den här svenska falangen som nej, är väldigt mot monarkin. Men någon... Men jag är också mot monarki i grund och botten. Det är klart det att det är. Alla tänkande människor är väl det. Men det blir ändå stort för mig när de ändå sitter i rummet. Liksom. Jag blir helt... Jag vet inte. Alltså, oftast när jag har träffat kända personer så har jag gjort det i yrket. Alltså, som jag ska gå dit och intervjua dem med någonting. Då blir det en helt annan grej. Då kommer man dit som yrkesperson. Man känns inte som att man träffar en människa. Men jag skulle bli skakig om jag träffade David Bowie. Ute, så. Men inte, i regel inte. Jag har nog aldrig blivit det. Sådär. Men hjärtat slår några extra slag när Madeleine kommer där, nej? Nej, men vi har ju en vänskapsrelation. Alltså man är jobbar tillsammans, man sitter och pratar om projekt, alltså sådär. Men jag har aldrig varit liksom så här starstruck nästan. För att man jobbar ju själv med det här liksom, så att man tänker att det är vanliga människor. Så här. Men när jag kom till New York nu så bestämde jag mig för att jag skulle, för det här är ju som pojkdröm. Mm. Vet, så, här. Så jag blev ju så här Peter 10 år, så satt och kollade på de här filmerna på tv. Och så här. Så sa jag så här, om jag träffar någon så ska jag verkligen vara så här, hej, ska jag vara autograf? Det var så där. Så jag fick, nej, då fick jag käka, för att precis min teatern bredvid mig så spelade Tom Hanks en pjäs. Ja. Och då blev jag bjuden av kameramärken, för han kom över och tittade på mig. Och då blev jag bjuden på fest med Tom Hanks, det var typ 20 pers liksom. Och då fick jag och då var jag så här, verkligen som att man inte var så här cool, bara jag jobbar också på Broadway, typ hej så här, vad kul att det alltså blev som en liten pojke liksom. Ja, men hur var han då? Nej, men han var trevlig. Han var lite så här avvaktande. Han var jättetrevlig. Jag frågade lite så här, för jag sa, det är så roligt, man är så rolig som så här, för då visste jag att han producerade Mamma Mia filmen, så jag tänkte så här, då, men det är så roligt att man är så här, jag har också jobbat med Björn och Benny, du vet, bara för att man ska få någon connection så här. Han bara, och då kändes det så här, Björn och Benny, the Swedish guys, så det var liksom det. Det var så roligt, så här. Och bara, fan, de har ju gjort, det är Björn och Benny, ja. Man var det två the Swedish guys som gjorde den där filmen som man producerade. Det var ju... Men det var ändå intimt, 20 pers. Ja, men det var jättetrevligt. Det var kul. Det var nattsudd och så här. Eller, nej, du dricker inte längre. Jag var där en kort stund bara. Så. Du dricker inte längre? Nej, jag kan ta ett glas vin och så där. Men när var du packad sen? Jag har inte varit packad på jättelänge. Det väljer du bort? Eller om... Ja, jag försöker det. Ja, det är inte, men alkohol har aldrig varit något problem för mig. Det är inte min... Det är knark? Det är inte min... Nej, men du kan inte fråga så. Får inte det? Nej, eller jag... När folk frågar mig om så här... varför jag låg på rehab och sådär, så säger jag liksom att när man, och det tror jag alla som har gjort en rehab-session och gjort 12 steg och sådär, att
när man har gjort det har man vänt ut och in på sig själv. Mm. Och den resan är så fruktansvärt plågsam. Mm. Alltså den är jättetuff. Mm. Då vill man inte göra den resan en gång till. Alltså jag känner att, och det hoppas att folk har respekt för. Mm. Så jag har ingen lust att berätta vad mina issues var. Nej. Så att jag kommer inte säga varken ja eller nej. Men just alkohol, i och med att jag dricker alkohol ibland när jag är ute. Är det inte det som är grejen? Så vill jag säga att det inte är något problem. Så behöver du inte vara orolig. Nästa år låser du på stan och sitter med ett glas vin. Men jag har ingen, jag har valt bort alkohol kan man säga nu. Mm. Vi har ju då ett, apropå då det inre mörkret i dig som fick dig att hamna på rehab och så. Så har vi då ett stående moment som heter... Det inre mörkret? Ja, det inre mörkret. Där vi då försöker lista ut vad ditt inre mörker är. Mm. Vi tar hjälp av André Walden som är en skribent på Aftonbladet. Och så tar vi hjälp framförallt av, inte framförallt, men också av Rolf Skoglund. Den här otroliga rösten, skådisen. Som då läser den här texten där, han då för, där vi försöker då reda ut eller komma på vad som kan vara ditt inre. Och du får då avgöra om det är så eller inte. Det kan, ibland är det rätt, ibland är det fel. Är du med på? Mm, ja. Detta är alltså Peter... Är du nervös nu? Nej, jag är inte alls. Nej, tänkte, det skulle Peter inte vara. Jöbacks inre mörker, varsågod. Peter Jöback, vad ska jag berätta om ditt inre mörker som du inte redan berättat för Skavlan? Låt oss tala om hämndfantasierna istället. De där befängda dagdrömmarna som alla vi med stulen barndom och tillhörande bekräftelsebehov övermannas av med jämna mellanrum. Befängda i den mening att de inte sällan innehåller tidsresor och Tarantino-blodiga uppgörelser med det förflutna. Visst händer även dig, Peter, att du fantiserar om att resa tillbaka till de kritiska ögonblicken. Att du kliver in i rummen där de svek dig och undsätter ditt inre barn med maskingevärseld och sång som en musikalversion av Terminator. Att du pulsar genom en sörja av sönderslitet kött med den lilla pojken i famnen. Att du håller honom mot bröstet och viskar "Come with me if you want to live." För just där, i fantasin, unnar du dig att vara någon annan än den folkliga, akut, milda personen vi får möta. Det kan tyckas vara ett slöseri med livstid att dröja i de där dagdrömmarna. Men kantstötta själar behöver hämnd, om än i gasform. Då sluta aldrig drömma. Ja. Men jag tycker det stämmer skitbra. Tycker du? Alltså förutom att det är liksom... Ja, men alltså, det här kruxet runt om. Men självtjänstgrejen är ju precis. Och, att liksom, nej men, och det var väl därför jag också gjorde min resa. För att jag hade så jäkla mycket ilska inom mig som måste ut. Liksom. Mm. Och jag vet ju att jag har... nu är jag en väldigt mjuk person. Alltså det är that's me. Mm. Ja, men, och jag står för det. Liksom, det är jag. Mm. Men jag är inte... Jag vet ju vad jag säger, ju stopp när det går för långt. Mm. Alltså det gör jag idag, för det är en helt annan trygghet liksom. Ja. Men så därför var så det var det som jag var tvungen att jobba på mest på. Det var ju att få ut min ilska. Den satt ju här nu. Hur fick du ut den då? Alltså var det genom övningar, ja, i terapi? Man skrek och var det rollspel och sånt där? Vad var det för terapi för dig? Eller är det också för, jag vet inte. Nej, det är sån vanlig, det är sån 12-stegs. Alltså det var ju... Jaha, det var en rehab... Precis, det var ju så. Men jag har ju gått vanlig terapi också, ja. Så det är klassisk gestaltterapi och allt möjligt. Gestaltterapi där man då har en docker, där är mamma och där är pappa och så kan man slå så. På dem och sådär. Inte docker, men man kan bara sätta på en stol och man pratar till sådana fall och man gör upp liksom. Och så. Ja. Jag tyckte det var ganska sådär. Det bästa som jag har gjort, det är gruppterapi. Aha. Men det är ju, alltså samtalet är ju det mest intressanta. Förut hade jag väldigt svårt för... prata, jag liksom tänkt på vad jag sa, du vet, så här, för att det var så mycket man var rädd för. Mm. Men idag när man sitter, jag älskar att sitta i grupp och prata, för att oftast är det så är det ju, de frågor som du frågar mig är ofta sånt som du inte är intresserad av dig själv. Ja. Alltså det vill ju spegla, alltså, man lär sig ju, när man går till mig så förstår man ju, jag förstår ju, när folk skriver, en journalist skriver om mig, och har gjort ett långt samtal liksom, och så läser jag intervjun, och så är det vissa punkter som har fastnat, då vet jag, den personen går igenom det. Mm.
Så jag tycker det är så kul att träffa journalister idag vid intervjuer, för att ofta så frågar jag bara några frågor och då märker jag det, och så lyssnar jag på vad de frågar mig, så vet jag ungefär vem den här personen är. Alltså det man, jaha, lär sig. Okej, okay, så det är liksom du, genom deras frågor så, ja, frågar du dem? Ja, man lär dem sig hur folk, ja, så funkar ju människan. Ja. Och det är så man kan liksom... Men det är intressant med dig. Men jag har alltid haft en bild, eller länge en bild, av att du... Dels det här akut milda som ju André Walden pratar om. Men också det integritetstyngda. Att du ju alltid vill... Du är tydlig med dina gränser. Men det är ju något som har hänt ju de senaste åren. Det måste ha varit ett beslut som du har fattat. Att från och med nu så... Nej, men jag tror... Nu älter jag det här igen. Men jag tror att det som hände mig med mina sexuella övergrepp som barn... Det satte ett jättelock på mig. Alltså, och det så är det. Och det är därför jag är engagerad i barnfrågor och liksom jobbar med olika grejer. För att det är så jävla viktigt. Liksom. Mm. Och det är också det här. Och det handlar inte bara om sexuella övergrepp. Det handlar om föräldrar som superhemma. Och allt, mobbing, allting. Liksom. Mm. Att man måste, för det sitter i resten av livet. Liksom. När de sa till mig, när jag satt på mitt rehab och sa så här. Det som hände dig när du var barn var inte ditt fel. Mm. Så att jag bara menar, jag fattar inte vad du menar. Jag var ju där, jag gjorde det var inte ditt fel. Och så höll han på sig en vecka. Till slut så bröt det igenom. Och jag får tårar i ögonen, för det bara forsar ut. Och så tänkte jag liksom, jag har liksom kopierat det här hela tiden. Jag har låtit folk trampa på mig, jag har låtit folk skriva dumma saker om mig. Vilket har varit så här liksom att... Och då upplevs man som mild, för man säger inte ifrån. Men jag kunde inte säga ifrån. Så varje gång som du gör det nu, eller som du är öppen... Så står jag upp för mig själv. Ja, det är det som är grejen. Så är det som en triumf. Eller? Och att jag valde att berätta om min resa, berätta om mina övergrepp, var för att jag märkte när vi satt i den här gruppterapin att liksom, det var så vanligt med de här... Alltså, vi är så många som har samma problem. Och att det går att förändra. Man kan inte sitta för som 40 år och säga så här, mitt liv blev som det blev. Jag fick den här familjen, jag hamnade i den här familjen. Mm. Fast egentligen är man inte lycklig för att man har bara tagit över ett mönster. Men man kan förändra sitt liv. Mm. Och mitt liv förändras när jag var 35 år. Och då känner jag, ibland kan jag känna då i musiken när jag håller på med att jag är inte samma person som jag var 18 år och gjorde mina första grejer. Men jag kan känna ibland att jag får betala ett pris om att jag får leva med de grejer jag gjorde förut. Och därför känner jag att därför vill jag berätta så att jag är en annan person nu och det jag gör nu är någonting annat. Mm. Du gräver ju i din barndom, eller grävde i alla fall. Jag gör inte det längre. Du gör inte det längre. Och jag har ju inte ens varit i närheten av den typen av trauman, men jag gräver ju i dygnet runt. Du gräver på. Jag måste hitta något där. Jag tänker att vi ska titta på en film som har berört mig väldigt mycket. Jag som ändå så är, lever i min barndom. Ja. Och kanske att du som har lämnat den inte alls blir berörd av den. Eller, och jag vet inte heller du, Marcus. Du kanske har sett det här ändå. Ja, det är ju ändå den mest... den kom bara häromdagen. Apples nya reklamfilm. Julreklamfilm. Som ju är kontroversiell i det att den är väldigt dyster ut. Tycker många. Andra så säger den ingenting. Har du sett den här? Ja, jag har faktiskt inte sett den. Vad spännande, då blir det första gången. Det är alltså Apples nya reklamfilm. Varsågod.
Ja, men jag tyckte den var rätt, det var väl fin. Alltså det var väl en jul, om det var för jul, det är väl så. Jo, men du var liksom inte förtrollad i det här. Du började prata om, gud vad han var duktig på att klippa. Du började Jo, men det tänkte jag, det var ju liksom, men det var ju ändå, jag fattar poängen, för att man ser ett barn ifrånvarande och sitter och leker med sin telefon, men titta vad han gjorde någonting för familj. Det var väl det som man skulle, de vred väl på den grejen. Han var ju utstött, trodde man. Ja. En gästperson. Eller att han är så här typisk ungdom som sitter och spelar för att spela, men han gjorde någonting för familj. Det var väl det som var poäng. Men det var inga tårar i soffan när det är direkt här. Det var, eller i fåtöljen. Nej, det är lite svårt att få tårar till så här reklamfilmer när man vet att det är ett stort företag bakom. Alltså det, man vet ju att man vill bli, då ska man ju bli manipulerad. Sluta sucka. Nej, men liksom. Vad fan. Ja, men är du jätteberörd av det? Jag grät, när jag såg den de första tre gångerna, så grät jag som ett barn. Det rann tårar ner på min hals. Ja, förlåt. Igår kväll. Ja, men så kan det vara. Ni, en del är känslokalla, andra har kärleken i sig. Jävla frågan. Okej, det finns alltid saker när man läser, alltså, i researcharbetet när man läser om det, så det är alltid några rubriker som är, så man bara, vad hände här? Och så får man inte riktigt förklaringen i texterna. Så jag har två stycken exempel på rubriker som jag vill veta lite mer om. Mm. Den första handlar om en ballongfärd du var på. Vad fan hände här? Alltså det här är jävligt roligt. Alltså, för att, Oscar då, det här var faktiskt precis när jag hade precis kommit hem från mitt rehab. Det här. Så att, och ja, precis. Det var det här jag fick. Nej, men och då gav min man mig en 35-årspresent, en luftballongfärd. För jag har alltid velat åka på luftballonger i Stockholm. Mm. Och det var helt fantastiskt. Det var började bra, men det var liksom dåligt väder på den dagen. Så att de var lite osäkra om de skulle åka upp eller inte. Men så gjorde de det i alla fall. Och så kom vi upp och så åkte vi bort. Man åker från Farsta typ, och så åker man mot Bromma liksom, och ska landa där. Men sen helt plötsligt kom en storm och vi fullkomligt, det var 20 ballonger som var uppe. Folk kraschade, någon åkte upp rätt i, alltså det var så här blixtar, det var lift, alltså vi kunde ju ha dött liksom. Så då gasade han på med elden, så att vi åkte, och det blåste åt andra hållet, så vi landade ju precis nära den kustkanten på andra sidan där. Men vi fick åka över hela sjön så här, och släpades in i vassen. Och när vi kom in i vassen, då är det ju liksom kameror, allting. Så jag tar på mig på solglasögon, för att jag vill inte att stå i tidningen att jag har kraschat med en luftballong. Så jag tar på mig solglasögon väldigt. Så kommer ut en kille så här, ur vassen så här, med solbriller. Och det tog ju 2 sekunder. De var bara, baby, det är bara hans kille. Och sen kom tidningen och stod utanför någon buss. Och så gick jag ut, för att man fick igen, när man åkt på luftballong så får man ett glas champagne. Så, här, ja. Så då skulle man ändå fira, man blir baron. Ja, det står ju att du firade med skumpan då. Och då kom vi ut, och, då hade, och det var enda sekunden, då hade jag en jävla handduk, för jag sa, hur löjlig man är. Jag skyller mig lite. Jackson, ja. Och så blev det liksom någon sån här jätteful bild. Och det var det. Och då, jo, det roliga var också att jag ringde till mina kompisar så här. Fan, gå ut! Jag åker luftballong! Postenballong! En gul postenballong! Gå ut och kolla! Så vi åkte över söder och folk gick ut så här, och folk smsade. Ja, vi ser er. Dagen efter den här rubriken på omslag på Aftonbladet. Vad fan var det som hände? Det var roligt. Otroligt kul. Bra, bra story. Mm. En riktig rubrik, jag tänker. Ja, det var en riktig rubrik. Okej, det är dags för vår sista programpunkt, tyvärr, för våra liv, våra showmanshow-liv. Tvångsfrågan, där Marcus Larsson ställer en fråga som är lite jobbigare att ställa och svara på, tänker vi. Mm. Och då vill vi att du går ur det här formatet med den äran då, såklart, Marcus. Jag känner ingen press med andra. Nej, men alltså, varsågod. Ja. Ja, vad fan ska jag välja? Nej, men jag är faktiskt nyfiken på vad den akut milde Peter Jöback gjorde när du skitade ner dig. Vad jag gjorde? Ja. Nej, men och då kommer vi tillbaka till den frågan som du frågade förut om varför jag hamnade på rehab och sådär. Och jag känner inte att jag vill inte gå in på det liksom. Men jag kan bara säga att jag hade en period när jag festade väldigt mycket, när jag var väldigt destruktiv. Men på alla möjliga sätt liksom, och också att jag... Men jag kan inte gå in på det, för då går jag in på någonting som känns att det går emot för mig att säga. Och det är kanske jättetråkigt, men jag har den respekten mot mig själv. Tråkigt att det skulle sluta här du kan ju fantisera själv, men det är bara att jag känner inte att jag är stenhård på det. Ja, nej. Men frågan är att Anna har inget annat kul. Men det
Tack så jätte. Det sabbar du hela programmet. Nej, alltså, hela, ja, men det var ju sen att du skulle ta det här. Nej, men det är så. Han har aldrig lyckats med en tvångsfråga ändå. Någonsin genom historien. Nej, men det är kanske en av hundra. Det är svårt att göra. Jag har svarat på den frågan redan. Liksom, jag tyckte att jag... Ja. Det var nära att du var med i vårt sista program någonsin. Tack att jag fick vara med så här. Och hoppas vi hittar en ny... Alltså, life finds a way, som säger i Jurassic Park. Att vi kanske också hittar ett nytt sätt att synas i media, du och Marcus. Och då kanske du kan komma tillbaka. Absolut. Och till dess, tack för att ni har tittat i alla dessa år. 130-140 episoder. Vi ses i en annan form, i en annan tid. Hej.